Det är Jinx. Hallå, hallå! Jinx och välkomna till 90GQ! Det tror du aldrig skulle ta slut då? Nej. Du försvann till och med för mig ett tag där. Gjorde jag det? Ja, du försvinner alltid på ditt intro, sen så är du helt normal resten. Ja, du vet, jag hör upp mixen, vet du bara. Ja. Mute, figgen. Hur är läget med dig? Ja, det är bra. Byggt lite mur medan vi såg senast. Oh, sen vi såg senast. Murbruk då, man då? Ja, jag har brukat mur. Hur går det med den då? Vår sida är klar, det är bara andra sidan kvar. Oh. Så nu är den enhetlig med radiotornet. Oh. Du vet vad vi skulle göra? Nej. Jag har en idé. Spräng inte nu. Nej, jag ska inte göra det. Säger inget så inget sagt. De här, vinesen. Ja. Snälla. Om man skulle placera dem lite längre upp, lite slumpmässigt hela vägen bort. Mm. Ja, fast de kan få växa organiskt. Det gör de ju, till slut. Ja, men de växer ju inte uppåt. Gör de inte? Nej. Det visst hade jag ingen aning om, faktiskt. De växer bara neråt. För sätter man dem där uppe lite slumpmässigt, kan man sätta dem på... är det på den där med? Det är det du. På den runda där. Ja. Så där är också sådana. Så det är ju en sak vi skulle kunna göra. Någon men växer gång. De åt sidan någonting? Nej. Bara downstairs. Mm. Yeah. Och jag tänkte att jag skulle bygga en ny farm. Okej. Okay. En mikrofarm. Aha. Jag har ingen aning om det funkar på servrar, men den blir nog bra. Tanken är så här va, att om vi har en stack seeds till exempel. Ja. Har jag en pilbåge på mig? Det har jag. Ser du fladdermusen där borta? Det går aldrig. Ser du fladdermusen där borta eller? Ja, jag ser den. Aha. Det går aldrig. Jo, där! Uff. Det var lite högt du. Där! Jag försvann den. Oh, nej, hit them out. Jo, om du har en stack seeds till exempel, om du vill vara med den. Ja. Så ska du kunna köra den i den här mikrofarmen. Ja. Och så får du tillbaka 64 stycken wheat till exempel. Och så kan du göra snabba brödbitar av den. Eller potatis, ja. Eller morötter. Det är tanken i alla fall. Okej. Okay. Och jag tänkte att den går ju faktiskt bygga in i en vägg eller någonting. Och använda sig av det nuvarande systemet så att säga. Använda systemet, ja. Här, hur mycket yta behöver du? Kan 3x3x5 kanske? Men här borta vi... Är det bara liksom göra en utgrävnad? Här skulle vi faktiskt kunna använda. Det här var ju dirt där ju. Väldigt tydligt där. Jag skäms nu, nästan lite. Nu är farbror trött alltså. Visste du att man kan göra specialhopp på slimeblock? Specialhopp? Ja. Hur menar jag du? Jag såg inte skit om det. Att om man trycker på, om det var skift, så blir det någon annan typ av hopp. Ja, då stannar du upp då om du håller in skift, om du ramlar ner på dem. Ja, eller om du tajmade hoppknappen eller något sånt där. Jag kommer inte riktigt ihåg vad skiten sa. Det var han Mark Watson som hade twittat ut. Men vet du en annan sak? Nej. Kom ska jag visa det. Det här är faktiskt ganska kul. Okej. Okay. Ja, vi är i kossorna. Är du med? Ja. Kolla nu. Ja. Så du? Flytta på det. Ja, du kan hoppa i sängen, ja. Ja, man studsar i sängen. Ja. Nu ramlar den ner. Doink. Och visste du det? Den här, om du har såna här när du hoppar ner. Ja. Yeah. Så dämpar den fall damage. Ja. Likaså om du har höjebalar. Så dämpar dem. Det visste jag faktiskt inte. Man lär sig nog inte varje dag i Minecraft. Man gör det, även om vi har spelat det i 7 år. Ja, jag är nästan uppe i exakt 7 år. Ja, det är helt sjukt det. Jag måste bara kolla faktiskt. Jag såg... Jag ställer mig i huset lite. Jag såg en tweet från Notch om dagen. Ja. Där han hade något nytt på... som han programmerade på.
Och då var det någon sån här 3D Doom grej i JavaScript. Ja. Genererat i webbläsaren, och han kunde on demand vad heter det? On demand kunde han ändra om kartan. Så han bara drog lite splices liksom, så tjup, så ritades kartan om. Och så kunde han gå runt i den. I JavaScript. I en webbläsare. Det är rätt coolt. Säger jag. Java kan han ju. Är det en dispenser vi ska ha? Jag tror det är dispenser vi ska ha. Så. Jag tycker det är skitkul att programmera JavaScript. Du står i vägen lite här då. Jaha, ja, men jag tar det lugnt. Jag kommer därifrån nu. Ja. Okej, jag får ställa mig någon annanstans och se dum ut. Jag tänkte... Vart ser man sitt konto? Profil, där kanske då se. Ja, men de har ju haft... På Minecraft.net så ska man kunna se... sina, vad heter det? Hur länge man har ägt det, trodde jag. Fast det kan du nog göra på, om du går in på mojang.com, tror jag. Eller är det mojang.net eller kom eller va? Hoppa eller va? Ah, det är för att jag loggade in på Minecraft bara. Som det kanske inte är kompis med mig. I need an arrow. Jag löser liten jinx 1, 2, 3. Så. Snälla, säg att vi har lite... Då ska vi se, 13 oktober 2010, så nu är det över 7 år sedan för mig. Är det så länge sedan du har haft ett konto? För jag har ett konto väldigt way back som jag köpte för 5 dollar, tror jag. Ja. Det kommer jag inte ihåg vad jag hade. Det var bara blaha blaha på mailadress, jag vet inte vart. Sen har jag mitt kamerakonto. Ja, det har jag också ett Figgin Cam. Ja, jag har ett Jinx Cam. som jag tror jag bytte namn på det, för det till The Jinx Cam från ett annat. Men det behöver inte ta. Mm. Det köpte jag 2011. Ja. Är jag säker på. Och sen har jag The Jinx. Och sen har ungarna Vasset. Sen tror jag har ett konto till någonstans. Du har gett Mojang en och annan krona, så att säga. Ja, och det är de mycket, mycket värda. Nu ska vi se. Jag behöver ju ha ännu mer. Behöver ha 3 dispensers. Okej. Har du någon kobbel på dig? Ja, jag ligger en stack här faktiskt. Jag gör så att jag slänger den på dig. Gör det. Bam. Missade jag, nej. Thank you. En. Varför kan jag inte göra mer nu då? Är det för att jag använder workbenchen? Så där. Och så gör vi så. Men jag har ju redan en dispenser där uppe, va? Ja, det är möjligt. Så då behöver jag bara göra en då ju. Så. Tackar! Vi behöver ha lite red... Jag behöver ha en lever. Den här lilla... Frågan är om den här funkar med. If you leave me now. Da, da, da. Oh, den där gamla dängen då. Det där var ju Iron. Jag behöver ha lite byggblock då. Ska vi göra denna i... Där i efterhand så är det ju synd att vi körde klaktema och inte fabrikstema. Ja, men det, vi kan ju migrera lite. Ja, men de måste ju flytta allt och det är jobbigt. Så tänker jag. Jag tänker det låter och liksom eld och grejer här liksom när man går i de här tunnlarna. Ja, men det är det lite. Jag tänker på den gamla julkalendern hela tiden när jag är här nere. Vilken? Dieselrotter och dönickel. Ja, det är före min tid. Och med han, vad är den heter? Han, släpp in mig. Robert Gustafsson? Nej, inte Robert Gustafsson. Sven Wollter? Sven Wollter, ja. Han. Och du gick så att vänta, han är från Göteborg, va? Ja, han är redig i sån här arbetarkris i Göteborg, vet du. Göteborg! Alltså, så här han pratar!
Ja, det, det... det är hon som är Sven Wolter. Ja, lite så är det. Ja. Kommunist. Fast det ja, tror jag... han är ju det. Ja, det tror jag han är, va? Ja, det är. Ja. Han brukar hänga på där i alla fall. Men inte har något bättre för sig. Så, då ska vi se. Vad har vi? Ja, men det här kan nog bli bra. Okej. Ja, okej. La jag in... Okej. Okay. Det där, okej. Okay. Det där är ju han, vad heter han? Okej. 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 Då ska Mr. vi... Va? Nej. Mr. Murky. Nej, inte Mr. Murky. Fasen heter han. Okej. Okay. Okej, okay. Idag ska vi tävla försten till... Jo, tänk. Jag tänker på du, han. Okej. Okay. Göteborg är han också. Han hade ju 24 karat när jag var liten. Ja, Hans Trattiger. Harald Trattiger. Harald Trattiger. Så heter han. Inte Hans Trattiger. Harald Trattiger. Close enough, säger ja, jag. Ja, det var riktigt nära. Det får du poäng för. Han hade även Robinson första säsongen. Ja. Och det var det var den jag sökte efter, Robinson, när han skulle tävla från A till B. Kan du sova lite, eller? Okej. Annars... Jag är ju längst ner i ett hål. Det går nog nästan snabbare om du går själv faktiskt. Tror du? Ja, jag tror faktiskt. Jag måste vara så otrevlig och dissa din request helt. För att jag är nere i gruvan och tänkte fixa materiell. Det känns ju lite så här. Alla korna var i ena änden av farmen. Sen kommer jag och lägger mig i sängen och då bara svarmar de över en. Det är coolt. Vad du var rolig idag. Kan jag göra en sån? Det kan jag. Bra. Vi sätter en sådan där. Så. Någonting som... jag har ju tillgång till Whippets Realm. Mm-hmm. Ja, det har jag. Och ibland när jag och han ska spela Blocked In som är på hans realm. Mm. Då loggar jag in först innan han har hunnit byta karta. Ja. Och då kommer vi in på han och Softies Let's Play-värld. Ah. Då har jag börjat, och jag har tillgång till Creative Mode. Så på vissa ställen, jag säger inte vart, så kan det ligga, vad heter det? Dynamit på träplattor. Men jag måste göra om det där, kom vi på, för att jag såg att en hade blivit sprängd av en mob. Så det är guldplattor då, va? Som är bara människor, eller? Jag kommer inte ihåg. Det vet jag. Eller är det järnplattor? Det är någon av dem som bara är för människor. Ja. Igen. Igen. Yeah. Ah, good to know. Good to know. Då kan man göra lite mineringar. Ja, det ska finnas ett ställe på Let's Play där också där jag har skrivit mitt namn. Ah. Jag har också kommit in där av misstag en gång. Och skrattat lite för mig själv. Jag vet inte om du kommer ihåg den världen, men det var Dual Gamings offentliga server. Det där var länge sedan då. Ja, det är väldigt länge sedan. Och då så byggde jag och UFO för mig. Eller om det var jag och Simmery och Nymis. Jag kommer inte ihåg. Det är så jävla länge sedan. Ja. Men en hinderbana. Okej. Okay. Alltså typ parkour, hinderbanor med fällor och grejer. Lite tempel och så fanns en skatt. Så att den som klarade hela, vad heter det, fick den här skatten då. Och då hade vi en chans, superenchantat någonting. Tror det ligger faktiskt ett avsnitt på min kanal. Hela den grejen. För då satte vi oss i spectator mode och kikade på när folk försökte klara det där. Eller hitta lava. Mr. Lava. Observer. Frågan är om det här kommer funka ens. Men det tror jag. Jag visste inte ens att man kunde kasta ut bone meal på det sättet. Ja, du kan ju använda bone meal, eller dispensen, till att det blir ju som en user... Emplacement. Ja, ah, lite så. I had no idea, sir. Well, no, you didn't. Man läser något nytt varje dag, då? Ja, det är tydligt det. Jag har lärt mig 3-4 nya saker idag. Det är Sombert här någonstans. Mhm. Nu är frågan. Inte så.
Så vi får gå ner ett steg till. Sätta den. Där. Så ja. Där. Okay. Den där. Jag tror jag är rätt. Så. Och sen sätter vi den här. Så. Så ska de alltid blinka. Perfekt. Och sen tar vi en sån där. Och sen tar vi lite redstone. Oj. Så ja. En random fråga till dig nu. Ja. Alltså det här kommer bara från mitt huvud precis. Ja. Jag satt och funderade i min egen den som heter. Vilken är din favoritröst på YouTube? Favoritröst? Oh, det... Alltså... Som att lyssna på, menar du? Ja. Birken är sjukt skön att lyssna på. Ja, han är nog Sveriges skönaste. Ja. Eller vad ska man säga? YouTube-röst. Definitivt. Så det... Nu, vänta! Shh. Jag hör något jättekonstigt här. Vadå? Det var... Psh, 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 alltså. Aldrig hört tidigare. Ja, men det har jag också hört ibland. Och jag, är det något ljud de har lagt in? Jag får den väldigt ofta i moddad Minecraft. Jag vet exakt vilket ljud du menar. Det låter lite industriellt på något sätt. Ja, och jag tror det är någonting med... Oj. Det är något sån här Minecraft-ljud från någonting. Men jag kan inte placera det. Jag vet inte var det kommer ifrån. Ja, ja. Så, då ska vi se. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Jag tänker så här, undrar om det kan vara en spawner. För jag hörde massa zombies precis. Det kan nog kanske vara. Det ska jag undersöka nu. Mycket bone meal blir där. Potäter ska vi äta. Tror du det här funkar nu då? Jag hoppas min, det. Min lilla farm. Det var det skitcoolt. Skitcoolt. Nu lät som... vad heter han? Heavy, va? Yellow Heavy. Skitcoolt. Men de är lite mer så här från Borlänge, de. Ja, men det var den... Skitcoolt. Vilken vi för övrigt träffade på Comic-Con. Ja, det gjorde vi. Alltså jätteoväntat. Oväntat. han hade inte jättekul, va? Ja, han gillar bilar va, så att han kollar ju Project Cars, vet jag. Jo, men visst. Du, jo, det för jag tänkte på Markiplier skulle jag säga. Markiplier? Ja. Han är en av YouTubes skönaste röster. Hur låter han? Den är så här iberbasig. Fast det kan man ju få till själv egentligen, om man har... Jo, men det låter inte, alltså, när man har det naturligt, vet du. Du... Om jag skulle börja prata så här, jag vet inte om det skulle låta så otroligt bra. Du tänker lite som han, one man, one... Han trailer. Nej, jag är lite så, fast inte lika raspig. För han, den är ju cool. Den är riktigt cool. Så, får vi in ljus där nu, det får vi. Mm. Så. I will test this out now. Du, vi har inget vatten ju. Aj. Det låter dumt. Det måste vi ha ju. Den lilla detaljen. Den lilla detaljen. Annars kan jag inte plantera någonting. Nej, då blir det dumt. Det skulle nog... Ja, fast då håller ju inte... Till den. Precis. Och la in de grejerna. Där. Har vi någon bucket eller? Där har vi en bucket. Tjup. Och sen så behöver vi ju ha en... Ska vi ta där då? Jag vet inte jag. Du skulle kunna ta en sån här då, du. En sån. Är det? En liten trapdoor. En liten trappist. En trappist? Så. Där tror jag vi har allting. Nu. Så. Nu ska vi ha lite vatten med. Jag försöker verkligen jaga ett ljud. Det är ju fisk. Silverfisk, ja. Det jagar jag då häromdagen i Fullcroft-stör. Silverfiska. För då får man... Eller i Fullcroft så får du...
vad heter det? Järn av dem. Okej. Okay. Det är snällt. Ja. Så det är rätt nice. Så om vi sätter den. För då kan man bygga en spåne och så får man oändligt med järn. Tänkte jag. Så, upp med den. Alltså jag jagar efter den där jävla zombien, men jag hör han verkligen. Eller jag hör han ju, men jag ser inget. Nu glömde jag den. Jag glömde hoen. Ho, ho, ho. Ho, ho, ho. Har vi någon ho här? Nej. Och jag har... Jo, vänta. Fast jag har inga sådana här förbyggen. Du, det där, vårt gamla hål där vi hade... våra items. Ja. Yeah. Har vi någonting där nere fortfarande? Vilket hål är det? Precis i stegen. Ja, det är nog dåligt med det. Det ligger något slask kvar där, tror jag. Nu. Jag har försökt tumma det så gott det går. Bra. Du menar huset alltså? Ja, under huset läggs ner. Så ja. Jaha, det hålet vet jag inte faktiskt. Nu det hålet, ska vi se. Det är nog immat igen. Om ett hål kan imma igen. Oh, yes. Does it work? Oh, yes. Oh, yes. Sweet. Om det gör, figgen. Holy moly. Sitter. Du, jag ska bygga upp lite här så det inte kommer att spåna mobsissa här. Man kan ju lätt säga att jag har ett problem nu. Okej. Okay. Nu har jag grävt här fram och tillbaka i olika och letat efter det som eventuellt kan vara en spåner. Mm. Men, ja. Jag vet inte vart jag utgick ifrån. Jag hittar ställen med facklor. Ja. Problemet är att det finns andra på den här servern. Så, nu måste jag terraforma här igen. Så. Och där tog det slut. Fasen! Hall gott! Och vill gott. Vad är det nu då? Vet du vad det roliga var nu? Nej. Att jag blev sprängd av en creeper. Okej. Okay. Ner i min gång. Som jag började i. Det är lite flyt. Det är bra. Det är... Vad heter det? Otroligt flyt. Otroligt. Otroligt. Har du... Året var 1823. Och det var otroligt. Hur är det med R-en i Örebro? Örebro? Ja. Det är... Rullar ni på R-en? Ja. Räkor, rullskridskor, rumpa. Rumpa. Så där. Hur ser det ut här då? Ja, det kan funka. Ja, så ska vi lätt hoppa upp här. Ska du komma och testa den här då? Nu kommer jag att testa den här. Mm. Där. Shup shup. Shup shuper upp, shuper upp, shuper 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 upp. Vi behöver ha en torchkista. Jag kan låna den så länge. Så. Nu sätter vi den här. Så. Grymt. Där har vi det. Har du satt dig själv i halsen någon gång? Om jag satt mig själv i halsen. Ja. Hur då är du? Jag brukar säga, det känns som att man sätter sig i halsen, men man egentligen inte gör det. Då brukar jag säga att jag satte mig själv i halsen. Ja, men jag gjorde det häromdagen faktiskt. Jag inte du menar att man sätter i fel strupe typ? Ja, fast du har ingen mat i käften, utan då sätter du fel i halsen. Ja, jag gjorde det häromdagen. Det är jättejobbigt. Ja, jag gjorde det precis. Kan du sjunga lite nu då? Ja. Jag vill ha en egen måne. Som jag kan komma till eller sitta på, jag kommer inte ihåg. Får jag om vi ska, jag ska göra så här. Show me the farming, tja la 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 la. Så. Du har en zombie bakom dig. Ta dem då. Okej. Vad är den då? Där kommer du. Så. Nice teamwork. Sen trycker du på switchen där. Ja. Leaven. Så.
Och det låter som den sprutar ut bullmur, men det gör den inte. Så länge du inte har planterat någonting så slösar vi inga bullmur. Okej. Men plantera ända nu. Och så håller du inne knappen så du hela tiden planterar. Oj. Du, gud vad det räknar ner seeds. Räknar det ner seedsen? Ja, nu har jag inga seeds kvar. Och du... Men jag fick 13 såna här. Jag ökade på mina. Ja, men du tog väl upp dem kanske då? Ja, jag plockade upp seedsen, Juri. Ja, jag fick inte seedsen. Visst. Jag fick 13 wheat. Ja, men du, det låg jättemycket seeds här ju. Jaha, såg jag dem inte bara? Ja, jag... Ta dem och sen står du så långt fram du kan. Ah. Oj, det här är ju evighetsmaskin. Visst är det? Den är grym. Jaha. Den är jättebra. Frågan är om det funkar bra med potatisarna. Jag kommer med potäter. Vi behöver ett system att fylla på bonmil då. Ja. Nej, men jag ökar på potatisen. Det gör jag. Sweet. Ja, den är grym. Den är grym. Fast var tog vetet vägen för att jag hade fullt inventar. Den här vet jag fan. Jag har jättemycket vete på mig. Jag har 64 plus 3. Och så kan man bara springa hit. Här. Och så slänger man ner dem här. Shup och shup. Aj, aj, aj. Nu kommer de. Ja, du, jag tror det är lika bra vi stänger av här, va? Avsluta för idag. Och du, de här till och med stod in. Du, Figgen. Yes. Det är slut för idag faktiskt. Det är det faktiskt. Ja. Hör ni, pojkar, flickor och gamla som unga, gillar ni avsnittet idag? Tryck gärna en liten tumme upp. Glöm heller att kommentera, prenumerera och kika in Figgens kanal. Länk till honom finns i beskrivningen så ses vi i nästa avsnitt. Ha det bra! Hej, hej, hej! Hej då! Hallå, hallå.